jättebra lärare. Och det är som roligt att vara här på dansskolan, för man har mycket kompisar här. Jag tycker vi har bra så här sammanhållning, liksom man kan prata typ med vem man är som helst och så här. Bara när man ser dem som man sitter för så kan man prata. Det är svårt att jag tycker jag kommer hit. Det är bra låtar och bra liksom. Det är som mycket roligare så här show och så här, för liksom man får lite ha sin egna stil och så här. Och man får liksom göra det ganska så här coolt liksom. Så man är ganska så här badass typ. Ja, alltså jag tycker nog mer om hiphop än showdance, för det är samma. Man får som slappna av mer. Tosi energinen ja iloinen ryhmä, hyvä meininki aina tunneilla. Ne on todella ahkeria myös. Esimerkiksi viime keväänä mä olin vielä äitiyslomalla osittain, niin sitten he joutuivat treenaamaan paljon myös ilman mua ja saivat kyllä aikaiseksi silloinkin.